Som vinner pucken efter den tekningen nu för Sklenicka. Rödin. Spelar där framför, där är Rödlund och pucken går in! Linus Sölund kvitterar i numerärt överläge för Brynäs efter 5:57. Det var Vinterås i Innsbruck. Sklenicka! David Sklenicka och Brynäs har vänt i Ängelholm och leder med 2-1. Niklas Friman, Timashov igen. Ja. Johannesson, det kommer ett tyst skott, men det är utanför. Returen slås i mål av Johan Larsson. Det är 4-3 i Ängelholm. Eklind, Olesen! Och det är 4-4 när Nick Olesen skickar pucken förbi Kristoffer Rifalk.